Man needs a hip replacement after cycling 8 hours every day for 25 years. What? Hur är det fysiskt möjligt att cykla 8 timmar om dagen? Har du inget jobb, människa? Den här mannen cyklar en hel arbetsdag per dag. Jag måste bara, I'm gonna do the math for you all. 8 timmar om dagen gånger 365 dagar om året gånger 25 år är lika med 73 000 timmar. Han måste vara jävligt bra på att cykla efter 73 000 timmar. God damn. TLC, My Strange Addiction. Låt oss titta. My name is Tom. I'm 55 years old. Där är han, Mr. Bicycle himself. Smirky. Ja, det får vara 55. Man måste ändå ge han ser ändå ung och fräsch ut. Är det cyklingen? Jag vet inte. Borde vi alla cykla 8 timmar om dagen? Tveksamt. I live in Mount Pleasant, Texas, and cycling is my addiction. Ja, kolla. Full on at it. Har han ett Guinness World Record? Det ser ut som det. Det är väldigt... Är det så här du jobbar, Tom? Är detta hur du jobbar? Här är en dator, tjock är den. Tjock tv. Nej, detta är inspelat. Han ser ut att vara gammalt. Skitsamma. Och här har han då sin laptop. Är det så du får skit gjort? Vad jobbar du som? Hur tjänar du pengar? Pedaling is like a drug. If I miss a few hours, I'd become anxious and I start to develop cold symptoms. Det är ju konstigt. Okej, så han säger att hans cykling är som en drog. Och om han inte cyklar på ett par timmar, då börjar han utveckla liksom förkylningssymptom. Vadå, du börjar du får feber och blir snuvig, eller va? Tom started cycling as a hobby 25 years ago, but it quickly consumed his life. And now he's ridden more than 1 million miles. Hur går någonting så här överstyr? Jag förstår inte det. Alltså jag fattar att man kan tycka det är roligt. Absolut. Man hittar någon hobby, någonting man är bra på, någonting man tycker är roligt och sen så tar det ish över i sitt liv. Men på den här nivån, 8 timmar om dagen varje dag! I'm so used to this that the bike seat is no longer painful to me. Tom spends at least 8 hours a day, 7 days a week, riding. Jag tänkte inte ens på den aspekten. Fan, man måste ha ont i röven om man cyklar så mycket. Det är inte skönt. Ingen kan lura mig och säga att det är skönt att sitta på cykeln, för det är det inte. Man får ont. Det är fruktansvärt. Den är hård, den sticker upp. Nej, det är inte skönt. Tom, hur ser det ut? Hur plattrövad är du? That's almost 3,000 hours a year. I'm not ashamed of how many hours I spend on a bike. The first thing I think about when I wake up is cycling. Jag förstår inte ens om man kan tycka det är så roligt. För det är ju jävligt monotont alltså. Du är ju bara i det här läget. Är det kul? Har jag kul nu? Nej, jag har inte kul nu. Coworkers, they know where to find me. I'm always on my indoor bike. Oh my goodness. Tänk att jobba på ett kontor och så går du förbi en sån här jävla cubicle-rum som någon sitter och där sitter han och gör det här. As soon as I get home from work, I go out on my road bike, come back after about an hour and I clip in and start going. Men han måste ju ha så satans ont i höfterna alltså. Eller? Forget the ass. Tänk på höfterna. Ben. Det är konstigt att han inte är muskliga om sina ben. Men jag antar att de blir som folk som springer maraton och såna grejer. Det finns liksom en optimal storlek för att göra det här. Man blir inte biffigare bara för att man cyklar mer. Man blir bara mer uthållig, antar jag. 40 some extra hours a week on my bike is kind of like a second job. It completely consumes his life. Tro fan, det är 8 timmar om dagen! Hur många timmar om dagen är en vanlig människa vaken? Jag antar att man sover mellan typ 6 och 8 kanske. Det är liksom halva vakna dygnet han cyklar. Om han är vaken i 16 timmar, då cyklar han ju 50% av dem. Och sen vet man att en chunk av dem går bara bort till så här typ ta en dusch, äta, skita, sånt som vanliga människor gör. Det blir inte mycket spare time över du. All day long. That's all he does. That's more than 9 full years. Om det här stämmer så är det 9 år av cyklande. The reason that I spend so many hours riding is because I get that endorphin, that wonderful feeling. Vadå endorphin? Får du endorphins i fucking 8 timmar i sträck? Låter inte rimligt. Vad är det för skit du har här? En jävla träningsjank. Det är en stor fotbollspuff, basketboll, sånt jävla bälte man har för ryggen. In my little man cave sometimes, since there's no bathroom in here and I don't want to get off the bike, I would just use... Nej du Tom. In my little man cave up here. There's no bathrooms. Tom, din fucking gris. Du kissar i någon jävla flaska eller burk eller vad fan är det? Hoppa av cykeln, gå och kissa och gå tillbaka. Du är hemma i ditt hus. Vad är det för fel på dig? It is abnormal that my dad spends so much time on the bike. Det är absolut abnormal. Huvudet på spiken, my dude.
In 2009, Tom took his addiction to the extreme and pedaled for more than 7 days straight. What? Tom, du är fan sjuk i huvudet. I set a world record. The record was 182 hours on a stationary bike. From day 6 on, I was having hallucinations every night. Tror fan det, du var vaken i 7 dygn i sträck, my homie. Du cyklade 7 dygn i sträck. Klart som fan du hallucinerade. Du är sleep deprivated och utmattad samtidigt. What? Bara man är vaken 7 dygn i sträck så kommer man ju för fan hallucinera. Man måste sova. But Tom's paid a big price for his cycling achievements. He lives in constant, excruciating pain. Tro fan det! Du är sjuk i huvudet, Tom. My body is so adapted to the position of cycling that I can't stand up or walk 100 yards. Såna här människor, jag förstår det inte. Man bara, du har ju uppenbart ont. Hur är det värt att cykla 8 timmar om dagen och sen inte kunna gå? The addictive mind alltså, det går inte att förklara. It's been difficult to see those little twinges of pain, gradually increase. Continuing to ignore it and continuing with the cycling at the level and number of hours in a day that he's doing, he may end up having permanent damage. Han har nu redan permanent damage kan jag säga. Han kan ju för fan inte gå. När man har tagit det dit, det är svårt att gå tillbaka då tror jag. I personally believe, and I'm waiting to be proved wrong, that cycling itself, I don't think is causing the problem. What? My dude. Dude! Jag tror inte det är cyklandet som är Nej. Vad tror du då det är? Om det inte är cyklandet som är problemet, för det är det enda du gör som ingen annan gör. Vad är det då? Yeah, you're right. I don't slow down in some areas like on the bike, but I can't walk the length of a football field without feeling... Nej, exakt. Det borde... Nej, jag blev så trött. Jag tycker synd om hans fru. Nej, men jag bromsar inte ner på cyklingen, va? Men jag kan ju inte gå, så att jag bromsar ner på gåendet. Så det sparar ju mig pain. Someone with your fitness level, I can't believe that you would not want to push forward and go ahead and deal with it, so you could even increase... Fan, han är större. Nu sitter han och skrattar åt att hon liksom försöker konfrontera honom. Han bara, ta det på allvar, din idiot! Yeah, I keep putting it off because I don't have confidence in doctors at this point. Det är en bullshiten också. I don't have confidence in doctors. Sluta. Alla ni som är såhär, jag tror inte på läkare. Sluta. De vet du bättre än vad de gör. Har du en liksom 5-årig utbildning och år av erfarenhet? Nej, det har du inte. Man kan stöta på dåliga läkare. Absolut. Personkemin kan vara off, de kan vara rövhäll och så vidare. Men de vet fan mer om din kropp än vad du vet. Kom inte och säg någonting annat. Steer clear of doctors. Again, I haven't been to a physician since 2008, and I'm hearing stories of going to a doctor and then coming out worse than you went in. That's some fucking bullshit! Jag hör berättelser om att man går in till läkaren och sen kommer man ut värre än vad man gick in. Såklart inte! Vad tror du? Vad fucking tror du? But Tom's heard all these arguments before. 10 years ago, a doctor told him that he would lose the ability to walk if he didn't cut back on his cycling. Och ändå säger han så, jag tror inte det är cyklandet som är problemet. Precis det läkaren sa till, du kommer inte kunna gå om du fortsätter cykla. Han fortsätter cykla, nu kan han knappt gå och han bara, nej, jag tror inte på läkare, de ljuger! If I hear bad news and if I had to stop cycling tomorrow, I think I would suffer some withdrawals. I would feel anxious. Alltså jag förstår ju den grejen, jag fattar, han kommer bli, om han bara skulle sluta cykla så kommer han ju bli deprimerad. För att det är en så stor del av hans liv och honom och hans lycka och bla bla bla. Så han kommer bli otroligt depressed om han bara skulle sluta och må pissdåligt. Men du måste hitta andra alternativ till att röra. Du måste hitta lycka i andra saker, Tom. Börja simma eller något skit. Du kanske ska bara cut down lite i taget. Du kanske bara cyklar 7 timmar. Så cyklar man 6. Neråt, liksom. Only activity where I'm pain-free is cycling. Well, where is most of the pain? Can you isolate the pain for me? Hip flexors. Mitt i kynet. Ja, kyn. Have you noticed over the last 3, 4, 5, 6 years any loss of range of motion of the hips? Yes. Oh, absolutely. Yes. Oh, absolutely. Yes. Men det är inte cyklandets fel. Det vet jag. Det är inte det. My flexibility has gone to nothing. Okay. Yeah, because I'm afraid to stretch because stretching is painful. I'm afraid to stretch for stretching is painful. Ja, det är precis därför man måste göra det, my homie. Jag är fan dålig på att stretcha också, det är inte så jävla kul. Men det är så att man är afraid of it för att det gör ont. Du får ju stretcha lite, du ska ju inte trycka tills det gör ont. Du får ju trycka tills det är liksom såhär, nu, här känns det bra. We'll go over this and take a look and see what we can find.
So looking up here. Shit, nu är det röntgenbilder på skärmarna. Ska jag bara gissa att allting är bara helt jävla knutet alltså. Det är bara gissa att det har antingen så skavt ner hans höftben eller så har det bara blivit något som en jävla broskklump alltihopa. The right hip is really completely worn out. There isn't any joint space at all along the top. Här, så vad tänker du här? Här måste du själv förstå att det här är inte bra. Hela din höft är helt förstörd. Det är så illa det kan bli basically. Men det finns ingen möjlighet för dem att röra sig. De ligger kloss. Det kostar ju runt. Och han bara But it's not the cycling, right? What's the recommendation? A hip replacement is really the definitive treatment for a hip that is this significant and this severe. Shit, a hip replacement. Det låter inte kul det. Man måste byta ut sin höft. Alltså hur fan gör man det? Hur får man bort liksom, hur sågar man? Jag vill inte ens veta. It doesn't get better. It just progressively gets worse over time. So let me ask this. If I were to just deal with it, am I going to cause further damage? Han sa... Han sa precis, det här är en sån grej som inte blir bättre. Det blir bara värre. Det kan inte läka tillbaka. Och han bara, så om jag skulle fortsätta... Usually the complete recovery process after hip replacement is about 4 to 6 weeks, and the complete scarring and the healing of the hip itself is about 3 months. Det är ju inte så farligt, Tom. Vi snackar 6 veckor till 3 månader du inte kan cykla. Jag fattar att du kommer bli depressed under den tiden, men då får du en ny hip. Och sen får du bara... Det är bara så bra, du får vänja av dig. Du kan inte cykla, du måste vänja av dig från cyklingen. You can get your life back, man. Kom igen. I'm really disappointed. Months without doing stuff. Can't ride a bike. För I'm really disappointed. Du ska vara glad att de fucking kan hjälpa dig överhuvudtaget. If Tom doesn't slow down the process and he continues on the track he's on now, he's going to have a difficult time walking without excruciating amount of pain. Ja, är det värt det, Tom? Är det värt det? But I don't know. I guess the worst scenario is I go without it. The worst scenario is I go without it. Nej, ja, I guess det är the worst scenario, absolut. Du ska bara fortsätta förneka problemet, fortsätta cykla 8 timmar om dagen och så kan du inte gå överhuvudtaget och bara ont konstant. Är det kul? Du är 55, du har fortfarande rätt många år kvar i livet. Now I've got some major thinking to do right away. Tom did not have the hip replacement. Nej, såklart han inte hade. Varför är jag inte förvånad? Tack så mycket för att titta och besökte videon, var rolig. Om du inte redan följer mig på Instagram, gör det! @Lussetti heter jag där. Min Instagram är väl kanske inte riktigt som min YouTube-kanal, men jag hoppas ni ska tycka om den ändå. Jag tycker det är jävligt kul att fotografera. Jag blir jävligt glad när vi supportar mig där också. Tack så hemskt mycket till er som gör detta. Ni får ta hand om alla kingska med. Jag tycker att ni är helt fantastiska, så ses vi när vi ses. Hoj!